När pappa växte upp bodde han granne med ett ridhus. Han gubben som hade det ridhuset, honom träffade jag för några år sedan. Han sa så här: din pappa var inget fel på från halsen och neråt. Vad menar han med det? Men pappa har inga spärrar. Alltså alla som har satt sig upp mot honom har fått betala ett väldigt högt pris.